certo. Kitta. Kan vi inte ta efter då? Jo. Utifrån man vill. De är lika gamla de två. Det är verkligen lite lydnad eller vad man säger. Ja. Man sitter fint i massagen. Den är visst jätteskön. Jag har den på bara. Ja visst, jag har. Jag sa ju det när hon skulle vara din. Jag får köpa den där sen också. Och här är också inte det att hitta lite mer på den här.
Mm. Är inte det din gamla? Ja. Är inte det din gamla? Ja. Jaha, är det det? Ja, ja. Ja, man det. Hur du då? Hur dags ska vi komma sen? Ja, vi hörs nu. Ja, vi gör det. Ja, vi gör det.
Yeah.